Hej och välkomna hit. Idag ska jag lära er någonting som heter wall flip. Så steg ett i den här, det är att försöka min mask. Ja. Steg ett i det här, det är att försöka välja vilken fot som ni ska sätta i väggen. Om det är vänster eller om det är höger. Efter ni har valt vilken fot det är, så vill jag att ni går ner. Boom. För mig så är det vänster, så jag kommer sätta i vänster fot här i och sätta vänster handen i också. Så det blir så här. Jag kollar över axeln och sen så kickar jag över med det här. Sätter ner den andra handen i slutet. Försöker kolla mot väggen också när jag är klar. Så, vi gör det en gång till. Tänk på det. För mig så är det vänster fot. Så vänster hand i. Fingrarna pekar bakåt. Jag kollar över. Jag kollar mot väggen. Det är jättejobbigt. Steg två är att ni gör samma sak förutom att ni går in i den lite grann. Så det blir steg, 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 steg. Ha. När ni är bekväm med det där, steg tre, exakt samma grej, men ni får skjuta upp bröstkorgen högre upp och skjuta höften lite högre upp också. Så det blir steg, steg. Steg fyra, försök göra det utan händer så jättemycket. Tänk på att vara bekväm med den här steg tre innan ni kör steg fyra. Exakt. Sen, om man vill ha det lite rakare, istället för att kolla över så här, så kollar ni rakt bak. Typ så här. Jag går hej.